Anders online känner. Efter Kömmi, Anders Pettersson live känner. Nu har vi uppe i live känner-rummet. Ja, men då gör vi oss redo alla. Vi gör så här att på matta A, där kör vi match 266. Mohamed Tutar Ronio mot Joel Björkemo Fisaik. På matta B kör vi match 267. Johan Christian Eslan mot Arvin Lundgren Saik.
football. Ja, det blir på matta ett. Matta ett. Ja, då har vi vinnaren på matta A. Det är rödbrottare Mohamed Tutai Ronio. Vi fortsätter på matta A med match 268. Max Cirille Söderhamn och Sebastian Arnegren Sark. Och vi har även en vinnare på matta B. Det är rödbrottare Johan Krishwan Esla. Vi fortsätter på matta B med match 269. Omar Aljad bränna mot Hjalmar Sandin Sandviken. Bra jalle!
även HBK. Backa, backa, backa. Olivia Forsberg, BK Edvig mot Petra Åhlén Bränna. Vi har även en vinnare på matta A. Ida Hansson Gällivare. Vi fortsätter på matta A, mars 273. Anna Åström Ronio mot Johanna Wagner Edvig.
Då har vi med mig på matta B. Och det är rödbrottare Agnes Nygren-Husen. Vi fortsätter på matta B med match 276. Max Gustafsson, Umeå mot Walter Scheele, Härnösand. Vi har en vinnare på matta A. Och det är blåbrottare Nathalie Gessner, Härnösand. Vi fortsätter på matta A med match 276. Leon Eliasson, Sajt mot Emil Hansson, Gällivare. Thank you.
gavevinnare på mattan, det är rödbrottare Leon Liasson Saik. Vi fortsätter med match 280 på mattan. Sabina Andersson mot Fors mot Hedda Rudsten Husum. Thank you.
där är nog inte igång tror jag än. Jo, det är grönt där. Den är grön. Det står power. Nej, hörni. Nej, det där är dyra. Thank you.
Hammardal som är röd brottare. Nio Nilsson Söderhamn. Vi fortsätter på matta A med match 285. Axel Husi Mäki Umeå mot Ahmed Issa Brennan. Vi vill tacka våra huvudsponsorer för det jobb de har gjort och hjälpa oss med den här turneringen. Härnösands kommun, Härnösand Energi och Miljö, även Mittmedia, SSBO, Vinterland, Event, Martinens audio-videoexpert, Härnösand Schakt och Trädgårdsanläggningar. Och även Länsförsäkringar och Livekällor. Tack för vårt samarbete tillsammans. Thank you.
Ja, utbrottare. Gilles mellan på Rundesten. Fortsätter på Manta A med match 288. Yamad, Nalisande, Husum mot Måsen, Nazari, Bekostad. Thank you.
brottare. Mohammed från Rodion. Vi fortsätter på matta A, mars 291. Max, Cyrille Söderhamn mot Omar Adrian Fraham. Det var fel där på matta A. Det var blå. Juan Grishvan Eslan har det som var där på matta A. Och på matta B så var det blåa brottare Albin Lundgren Zeit som vann. Vi fortsätter på matta B, mars 292. Sebastian Arnegren Zeit och Hjalmar Sandin Sandviken. Kom igen, Hjalle! Thank you.
Omar Aliyah-Brahma. Vi fortsätter på Matan, mars 294. Ida Hansson, Gällivare, Montenis, Wallgren, Romeo. Thank you.
matta, en blå brottare. Agnes Nygren Huse. Vi fortsätter på matta med match 298. Olivia Johansson går emot Tora Mia Lundin. Thank you.
Riktigt bra match på Matalé här. Bra kämpat båda tjejer. Blev röd vinnare till slut. Med Johanna Wagner Heby. Vi fortsätter på matta B med match 300. Malte Scheele här i Sambo och Eva Thomsson Gällivall. Thank you.
eller Lisel Väsby. Vi fortsätter på matta B med match 303 Nelly Florentin Sandviken mot Sabine Andersson Matfors. Vi är klar på matta B. Det blev rödbrottaren Nelly Florentin som var där från Sandviken. Fortsätter på matta B med match 304. Vilma Klar Härnösand och Emelie Öberg Bosöld. Vi fortsätter på matta A med match 305. Ellen Johansson i Umeå mot Emma Strandberg i huset. Nej, håll emot! Thank you.
Bina. Thank you.
308. Passa på att vara mellan matcherna och gå upp och äta en hamburgare, lite pannkaka eller toast och hembakt bröd. Finns uppe i kafeterian.
Auto-Gishmobil spårvägen. Vi har väl en vinnare på Matar, och det är en lågrappare där också. Jag hade Valishad Husö. Vi fortsätter på matta B med 312. Linn Ruper, BK Snav, delen i Gebro, Gällivare. Och på matta A kör vi Klara Pettersson, BK Snav mot Liv Sjölander, Härnösand. Sen kommer vi ha en extra match. Det kommer vara match 337B. Elina Melberg mot Maja Lindgren. Så 337B kommer vi köra den matchen, den första matchen. Yeah.
fortsätter med Manta A. Match 315 klarar Eriksson Åner mot Tilda Svensson i Sverige. Och då fortsätter vi på Manta B med match 316. Viktor Rumensari mot Gustav Lammar BK Stad. Defend the most important.
Då har vi en röd vinnare på mattan. Och det var Samuli Saugu Saukorippi Haparanta. Fortsätter på matta A med match 318. William Jonsson säger mot Javed Kasimiusen. Thank you.
Yeah.